Hej och välkomna till Judisk kultur i Sverige online. Jag heter Per Svensson och är kulturskribent i Dagens Nyheter och ska intervjua den före detta statsministern Göran Persson som är mottagare av Gillel Storch Award för 2020. Göran Persson får priset för sitt ihärdiga bidrag till kampen mot antisemitism och sina konstruktiva insatser för att etablera och stödja utbildning, forskning och vidmakthållandet av minnet av förintelsen. Göran Perssons insats ledde till informationsboken Om detta må ni berätta och till förintelsekonferensen januari 2000. Välkommen Göran Persson. Tack så mycket. Ja, du får ju då Gillel Storch priset för 2020, men utdelningen blir först nästa år på grund av coronaepidemin. Jag vill ändå passa på att fråga dig, hur ser du på att ha fått det här priset? Jag känner mig hedrad, ödmjuk. Priset bär namnet av en man som gjorde stora insatser för att rädda utsatta judar, inte minst i gamla Hitler-Tyskland. Men också gjorde han insatser för att se till så att judar som fanns kvar i Baltikum kunde få en fristad och ett nytt liv. Det är på många sätt en imponerande levnadshistoria och jag är, som jag sa, hedrad och jag är tacksam. Du är född 4 år i krigsslutet är det väl, och i Vingåker som har en liten ort i idylliskt Sörmland. Och då undrar jag naturligtvis, hur växte ditt engagemang i den här frågan? Ja, egentligen är det läsefrukter. Jag var ett barn som drogs till böcker och litteratur. Vi saknade det i mitt hem. Det fanns knappast någon bok överhuvudtaget. Men det fanns ett sockenbibliotek som stod öppet för en läshungrig pojke. Och jag hade den turen att där fanns en bibliotekarie som bortsåg från alla åldersgränser. Och jag fick komma in mycket tidigt och sitta och bläddra i böckerna och jag läste. Och jag kom att läsa väldigt mycket om andra världskriget. Hela den historien fångade mig och skrämde mig. Och när man då läser om andra världskriget som barn så läser man ju då naturligtvis också om förintelsen. Och det där blev för mig någonting som jag kom att komma tillbaka till under hela min uppväxt. Jag kämpade med den här händelsen utifrån utgångspunkten att jag successivt började få att förstå att det hade hänt inte så långt från Sverige. Och jag förstod också att de som hade gjort det här, de tillhörde mina föräldrars generation. Det kunde ha varit mina föräldrar som hade utfört det här hemska, de här hemska dåden. Den där insikten grubblade jag väldigt mycket över. Och jag kom aldrig egentligen till slut med det grubbleriet. Utan jag har burit med mig det livet igenom. Fortfarande väldigt svårt att förstå hur det var möjligt, hur det kunde hända. Men ju äldre jag har blivit så har jag förstått att det kan hända igen, trots att det är så obegripligt svårt att ta in. Det där är väl lite av den resa jag har gjort med den här frågan, som är fortsatt lika aktuell som den var vid den tiden då jag började på att läsa om det. Tittar du någonsin på att jag antisemitism i det så här, i levande livet, eller kan du minnas att du gjorde det någon gång under din uppväxt? Nej, det kan jag inte säga att jag gjorde. Det fanns säkert slappa uttryck som användes. Men jag kan inte säga att det var av sånt slag att jag har lagt det på minnet. Nej. När du började driva de här frågorna och såg till att förintelsekonferensen och Om detta må ni berätta kom till stånd, vad var reaktionen från dina kollegor och från det politiska etablissemanget? Vad mötte du för reaktioner?
Ja, det var övervägande positivt. På något sätt så hamnade jag väldigt så att säga, rätt i tiden vad gäller opinionsläget. Jag tror att det var fler än jag som hade börjat på att grubbla över att antisemitismen tog fart igen. Och när vi sen fick de här signalerna om att det började på att finnas svenska barn som inte ens visste om att det här hade inträffat. Så som gammal folkbildare, det är ju ändå det som jag ägnade min första del av mitt aktiva liv åt, så kom jag snabbt till slutsatsen. Det här måste vi berätta om. Det här måste vi tala om. Det här måste vi ta fram ett material som går att samlas runt omkring. Det var egentligen studiecirkeln som var idealföreställningen när den här boken om detta må nu berätta, den togs fram. Den skulle användas så att säga i hem och på skolor och runt omkring där man kunde samlas för att tala om vad som hade hänt och om värderingar. Så när jag gjorde det, tog initiativet, jag fick i stort sett bara uppslutning. Jag kommer ihåg att jag tog initiativet i en partiledardebatt i riksdagen. Och där är det ju alltid så i regel att om en statsminister tar någon typ av initiativ så brukar oppositionen förhålla sig kritiskt. Det gjorde man inte, utan det var från höger till vänster en uppslutning kring idén. Och sen gav det ena det andra, därför att jag kände att här finns ett oerhört behov att prata om värderingar. Och boken om detta må ni berätta, den beställdes ju i enorma upplagor. Och det handlade helt och hållet om värderingar och om människosyn utifrån förintelsen. Och det var ett behov som då tillgodosågs. Och därför fick det här gensvaret. Och jag kommer ihåg att när vi sen kallade till den första stora internationella konferensen, precis när det nya seklet hade trätt in, så var den franske premiärministerns reaktion, Lionel Jospin, hans reaktion var att så fint att få träffas på en internationell konferens i ett nytt sekel och få göra det och inte tala om någonting annat än värderingar och människosyn. Lämnade bakom oss det som har handlat nästan alltid om ekonomi och den typen av frågeställningar och istället gå in i en ideologisk diskussion omkring människans situation och människans rätt och skyldigheter. Jag tyckte det var väldigt starkt. Nej, det var positivt. Jag tyckte det en djupverkan du hade hoppats på, alltså de efterverkningar som du hade hoppats på. Ja, i alla fall momentant. Men det här är ett projekt som ständigt måste hållas igång. Och det är ju inte så att man en gång har gjort det, sen är det avklarat. Utan det här är en insats som måste förnyas, anpassas i sin tid och tas på allvar. Under de där åren när jag hade förmånen att få vara statsminister så stod det här i centrum för dagordningen. Och det påverkade säkert vår tid. Nu gäller det att ta in det i centrum igen. Därför att antisemitismen finns där. Sticker fram sitt fula tryne. Och det gäller att i alla lägen säga nej och bekämpa. Du höll ju tal 2015 var det väl i förintelsens minnesdag i riksdagen. Och jag tittade på det nu för det här samtalet. Där var du ju ganska pessimistisk. Du tyckte att utvecklingen hade gått åt fel håll. Hur har det gått ytterligare 5 år? Hur är din bild av läget nu? Jag tycker att fortsatt går utvecklingen åt fel håll. Det finns ett nytt inslag som har kommit sedan 2015 som gör det här ännu mer allvarligt. Och det är att idag börjar lögnen på att bli accepterad som politiskt vapen. Det går att ljuga. Och det går att komma undan med att ljuga. Och det går att använda lögnen som ett politiskt redskap. Det gick inte när jag växte upp och när jag formades. Det gick inte heller 2015. Men idag går det.
den ansvarige utgivaren som vi alla hade att förhålla oss till när vi publicerade oss var i många, många år en garant för att lögnen hölls borta. Det innebar inte att allt som stod i tidningarna var sant, men de som hade skrivit hade haft ambitionen att det skulle vara sant. Nu är det ju så att vi märker att de som gör inlägg, också mycket ledande politiker och opinionsbildare, inte alls har ambitionen att det ska vara sant. Och när lögnen börjar på att bli ett redskap, ja, då vet vi att då får den typ av värderingar och beteenden som antisemitismen vilar på, då får det nya budbärare. Och det blir allvarligare och det blir svårare. Därför att hela attacken mot antisemitismen måste ju bygga på utgångspunkten att människovärdet, det delar vi lika. Vi är lika mycket värda, oavsett varifrån vi kommer, vem vi är, hur vi ser ut, vilken gud vi tror på. Vi är lika mycket värda. Men om lögnen tillåts så att säga, dominera bilden av verkligheten, då försvinner ju också det som är människovärdets likhet. Då kommer snart någon att kunna hävda, och hävdar också naturligtvis redan, att vi är inte lika mycket värda. Och då är det inte bara antisemitismen som sticker fram sitt tryne, utan det är också andra typer av djupt odemokratiskt beteende. Så tiden har blivit farligare, ja, tyvärr. Det behövs mer av opinionsbildning, mer av strid för att försvara människans lika rätt och lika värde. För det som, väl har tillkommit då från 2000 och i viss utsträckning också från 2015, det är det man brukar kalla populisten och populismen och populismens ställning som en maktfaktor. Och där, det bygger ju mycket på en förment motsättning mellan elit och folk. Och bakom eliten så pekas ibland i olika konspirationsteorier, så pekas det till exempel George Soros, medan underförstått att det att han representerar någon slags, han är en spindel i nätet. Det är ju klassiska antisemitiska stereotyper. Är det något som du oroar dig att den har åtkommit av de här stereotyperna? Idén om någon slags konspiration, en komplott och så vidare? Ja, det oroar mig. Och det oroar mig just därför att vi vet ju att det inte är sant. Vi vet ju att detta är en lögn. Vi vet att vi är mer upplysta än någonsin. Lika fullt kan moderna politiska ledare i demokratiska stater, till och med inom EU, använda den där typen av argumentation. Det oroar mig i grunden. Det är en farlig utveckling. Ja, idag hade du ju på statsministermöten i EU tvingats möta faktiskt kollegor som saluför den här typen av, och åtminstone någon som gör det, jag tänker på Ungern till exempel. Hur hade det känts? Hur bör dina kollegor idag hantera det här, tycker du? Alltså, dina statsminister eller premiärministerkollegor i Europa? Det de absolut inte får göra, det är att tiga. Det är så lätt att säga att vi har andra saker som är mer angelägna just nu att hantera. Det här får vänta. Men den dagen människovärdet inte står överst på dagordningen när vi träffas, den dagen har vi ju gett upp. Det är en farlig situation om man skjuter det här åt sidan. Och det är en farlig situation om det är så att ledande politiker kan bete sig på det här sättet utan att de möter motstånd. Därför att det kommer att locka fler att ge sig ut på den vandringen. Och det är en vandring som leder mot ett mål som är förfärligt. Vi har ju båda bott i Malmö faktiskt. Och där finns ju det ju då båda. Det har funnits problem med antisemitism som inte har varit primärt förankrade i nazistiska strömningar och utan i bland unga män i familjer i Mellanöstern. Hur tycker du man ska hantera den? Ja, man måste hålla isär på kritiken
av staten Israels politik och det antisemitiska uttrycket. Jag brukar säga så här att om man ska lyssna till kritik av staten Israels beteende och höra den skarpaste och hårdaste kritiken, ja, då ska man bege sig till Tel Aviv eller någon annan plats i Israel. Där formuleras den bäst och hårdast. Därmed också sagt att staten Israel är och har varit en demokrati med öppenhet för debatt och diskussion. Många av de stater som har sett dessa människor från Mellanöstern som nu exempelvis i Malmö är aktiva i sin kritik mot Israel och mot också med antisemitiska förtecken. Många av de staterna har ju aldrig någonsin haft en intern diskussion värd namnet som har varit offentlig. Så jag försvarar alltid staten Israel, men är beredd att kritisera deras bosättningspolitik. Jag är beredd att kritisera inslag i deras politik i övrigt också, självklart. Men det är en demokrati och det är öppet. Och vi måste klara av att dra gränsen mellan så att säga, kritik av staten Israel och samtidigt hela tiden stenhårt hävda att antisemitismen har ingenting med detta att göra. Den ska bekämpas. Sen är jag ju inte alltid heller så väldigt förtjust i vad dessa kritiker av Israel har för alternativ till politik. Har ju heller inte så att säga varit särskilt stödjande i det fallet, utan tvärtom mycket kritisk. Men blanda inte ihop antisemitismen med kritik av staten Israel. Det är två helt skilda saker. Jag måste hålla mig kvar lite i Malmö då. Det har ju varit en diskussion eller debatt där kring bland annat SSU i Malmö och bland yttringar där när det ropades sionismen ska krossas, vill jag minnas. Din efterträdare Stefan Löfven var väldigt kritisk och sa att detta hör inte hemma i socialdemokratin. Har du följt den där debatten och hur ser du på detta så att säga, på risken för att det här sipprar in och det parti som du har varit i hela ditt liv? Det finns en sån risk. Vi kan se på brittiska Labour. Har ju heller inte klarat av att hantera den här frågan på ett bra sätt. Och det är klart att den dagen man slappnar av i försvaret för människors lika rätt och lika värde och börjar på att acceptera antisemitismen, ja, då är man på ett sluttande plan och då går det ganska fort. Det är klart att jag har följt det som har skett i Malmö och jag är djupt, djupt bedrövad. Och där måste sättas gräns och där måste sättas stopp. Och om man inte gör det så växer ju den här bölden och den blir förödande för ett samhälle. Jag ska inte tjata om Malmö, det låter mig lite besatt här, men nu råkar det ju vara så att den förintelsekonferens som ska vara en direkt uppföljare till den du initierade och är tänkt att hållas i höst, är det väl, ska hållas upp i Malmö. Tror du att den blir av förresten med tanke på pandemin? Känner du till det? Det vet jag inte, men blir den inte av i höst så blir den av ett halvår senare. För nu förutsätter jag att regeringen fullföljer inbjudan och allt annat är otänkbart. Om pandemin sätter stopp för det så då får det väl vara vid det här tillfället. Men det innebär inte att inte konferensen ska hållas. Den är lika angelägen nu som den vi höll år 2000. Eller som vi har sagt i det här samtalet, kanske ännu mer angelägen nu. Den ska hållas. Vilka ämnen eller vilka ingångar tycker du då ska vara viktigast eller bör vara viktigast för den här konferensen? Ja, jag var någonting på spåret förut när jag svarade på dina tidigare frågor som jag tycker är viktiga att ta tag i. Nämligen det offentliga samtalets självklara utgångspunkt i sanningen. Att man har ambitionen att tala sant. Att inte lögnen ska vara det redskap vi använder oss av.
Om vi börjar där och sätter in den här frågan om antisemitismen i det sammanhanget, så ser vi ju hur lögnen så att säga kopplar bakåt i tiden. Därför utifrån det antisemitiska perspektivet har man ju alltid ljugit. Och nu har det så att säga den metoden att angripa motståndare eller angripa andra människor, nu har den blivit det som är normen snarast. Och om vi accepterar lögnen på detta sätt, vilka andra grupper i samhället kommer då att utsättas för attacker av det slaget som antisemitismen har representerat? Om man utifrån antisemitismen talar om behovet av att vara ärlig och att inte ljuga när man diskuterar samhällsfrågor, så är det både aktuellt och relevant. Nu får vi se vad regeringen kommer fram till för vilken ingång man ska ha i det hela. Men för min egen del så är jag just nu väldigt upptagen av detta. Att det går att ljuga sig fram. Och om världens mäktigaste människor ljuger, hur ska då en 10-åring som jag var en gång i tiden som gick till sockenbiblioteket och läste, hur ska då dagens 10-åring som går ut på sin iPad och läser och följer med, hur ska de då förhålla sig till andra människor och till detta att man ska tala sant? Jag är djupt bedrövad när jag ser utvecklingen. Det finns ju, det görs ju ibland jämförelse med 30-talet och man läser 30-talet och det tysk 30-tal, så ser man ju att nazistpartiet där befann sig inte så jättebra för dem förrän så att säga den stora depressionen kom och den fick ett upp. Och då undrar jag, nu den här coronapandemin, man tror ju ganska allmänt att den kommer följas av någon form av djup ekonomisk restriktion, kanske till en depression. Hur bedömer du det? Säga, risken för att vi får ett väldigt förvärrat politiskt läge på grund av den förvärrade ekonomiska situationen? Det kan inte uteslutas om det är så att människor ser att återhämtningen efter krisen sker på ett sådant sätt att klyftor tillåts växa i samhället. Vi ska ändå komma ihåg att när vi återhämtar oss efter andra världskriget, så skedde ju det under en lång, lång period då alla kunde säga vi får det bättre. Vi som växte upp efter andra världskriget tillhörde den generationen. Vi bodde ju i familjer som många av oss var väldigt fattiga, men vi såg ändå att det gick åt rätt håll. Det blev bättre. Vi var sedda. Vi var respekterade. Vi var en del av ett samhällsbygge. Och när vi nu ser på vad som har hänt i Europa, västvärlden, de sista 10, 15, 20 åren, så är det ju inte så lite av att just den känslan, den insikten har försvunnit. Och det finns en växande problematik av slaget att det är de där andra som skor sig. Det är de som har det bra. Det är för dem som det görs. Vi får inte vara med. Den där idén om att ett samhälle och samhällsbygge ska omfatta alla för att det också ska vara möjligt att hävda människors lika rätt och lika värde, det är viktigare nu än någonsin. Så att tänk om det är så att efter den här pandemin som vi nu går igenom, när vi ska börja på att bygga igen, att vi då säger att det måste ske utifrån principen att alla ska vara med. Ja, då sitter de trångt som i sin värld går och när tankar om exempelvis antisemitism. Jag tror att det där är oerhört centralt. Och den stora skepsis som finns i många länder mot demokratiska system och demokratiskt valda politiker utgår ju inte sällan ifrån just den här uppfattningen att klyftorna har tillåtits att växa och några har inte fått vara med och andra har fått mer än nog av den kaka som delas. Det där är grundläggande frågor.
Vi har talat här om lögnen, om populismen och om den antisemitism som man kan se i miljöer med rötter i Mellanöstern. Men på senare år har vi ju sett också att klassiska nazister blivit synliga på offentliga platser. På ett sätt som jag inte trodde var möjligt. Vi har sett nazister i Almedalen, nazister som har hållit öppna möten, som demonstrerar. Är det någonting som förvånar dig att de nu finns på gatorna? Ja, det är det. Jag har ungefär samma inställning som du. Jag trodde inte att detta skulle vara möjligt. Det trodde jag inte. Nu sker det lika fullt. Och det kommer inte att gå att möta det med tystnad. Det kommer heller inte att gå att tro att det här är någonting som går över av sig självt. Vi behöver ha ledande företrädare, inte bara för politiken, utan för kulturlivet, för folkrörelserna, för de människor som har kommit till in till vårt land de senaste åren. Ledande företrädare som tydligt och intellektuellt hedligt argumenterar emot den nazistiska idén. Och på så sätt pressar dessa nazistföreträdare att på något sätt försöka att argumentera logiskt. Därför att när de hamnar i logikens klor så brukar de i regel sitta fast. De här grupperna utgör ju också ett rejält, för att säga, fysiskt hot mot inte minst mot synagogor och mot judiska enskilda och olika judiska sammanhang. Runt om i Europa har vi sett olika typer av dåd. Vad tycker du man kan göra konkret för att, eller borde göra konkret för att höja säkerheten, garantera säkerheten för synagogor och andra judiska samlingslokaler? Det där är ju en fråga som är mycket större än bara en fråga om synagogorna. Där är ju en fråga som rör hela grunden för samhället utifrån rättsstatens idéer. Om vi accepterar i tysthet att det sker den typen av övergrepp, så är det bara en fråga om när det flyttas till nästa grupp och nästa grupp. Här menar jag att här får man inte vara... Här får man inte vara vek, här måste man vara tydlig, här måste man vara klar, här måste man sätta en gräns. Och jag störs väldigt mycket av att jag får rapporter från vänner i den judiska världen som berättar att de inte har ekonomiska resurser, inte har andra förutsättningar att skydda sig själva eller sina lokaler. Jag tycker det är genant i ett samhälle som är öppet och demokratiskt och rikare än någonsin. Det borde vi rimligen klara av. Det funnits en annan fråga som varit kontroversiell och förekom till debatten, och det är frågan om religiös omskärelse, till exempel där politiska partier i Sverige har gått ut och varit emot det. Har du en uppfattning i den frågan? Nej, jag har inte ägnat mig åt den frågan, men jag har väldigt svårt att förstå det lilla jag sett av den, att detta är den fråga som de svenska politikerna ska ägna sig åt. Det finns rimligen andra och mycket större frågor med koppling till exempelvis antisemitism som man borde ta tag i. Det känns lite märkligt. Du har utnämnt coronapandemin flera gånger, och det är ofrånkomligt i tider som detta. Och då är det ju tyvärr tragiskt nog så att det har också slagit hårt mot judiska äldre. Jag har rapporterat om det i pressen, och flera förintelseöverlevare har ju gått bort. Och vi kommer ju snart få den dagen då vi inte har några fler levande ögonvittnen kvar. Vad tror du det kommer att innebära för när det gäller att förmedla kunskap om förintelsen och att hålla minnet vid liv också? Vaccinera mot antisemitismen på fester. Det är en viktig iakttagelse. Det är alltså djupt mänskligt. Tiden går, vi blir äldre, vi går vidare till en bättre värld. Och det där var en av de tankar som jag hade när jag tog initiativet till Om detta må ni berätta. För era barn, och de må berätta för sina barn som berättar för sina barn.
Det är det som är anslaget, insikten om att människans liv här på jorden är kort och vi försvinner. Men det som har skett, det gäller att vi för vidare på ett sätt som är trovärdigt och som ser till så att det inte händer igen. Och det är klart att den dagen då den sista som har överlevt förintelsen är borta, och den kommer ju att komma, det är djupt mänskligt, så gäller det ju att se till så att vi har samlat vittnesmålen, så att vi har samlat berättelserna och att vi har en ny generation som är beredd att berätta för sina barn om detta må ni berätta. Det är ju det handlar om, och där är jag optimist, det tror jag vi kommer att klara. Men samtidigt är det naturligtvis så att den här coronaepidemin är en påminnelse om hur korta våra liv är. Där tycker jag att jag vill gärna tacka dig för det här samtalet, Göran Persson. Tack själv. Och tack för många års samvaro fast via texter. Tack så mycket. Tack, tack. Tack, tack för att ni följde Judisk kultur i Sverige online. Information om kommande program finns på webben. Jag heter Per Svensson och önskar alla en fin vår och sommar.